vloggat någon gång och så inser du att ljudet är borta i ett klipp? Ja. Det är jobbigt. Det är jobbigt. Det är fruktansvärt jobbigt. Ja, det är det. Ja. Lägg in Siri istället. Ja. Ja, eller så går jag in på toan på kontoret och gör en länge konstig voiceover. Ja. Har du gjort det? Ja. Jag vet inte. Jag bara orkar verkligen. Hör, du sitter där på toan och pratar. Ja. Hej allihopa och välkomna till en ny video här på min kanal. Hej! Sambar ditt tal. Det är lugnt, det är lugnt. Jag skulle bara säga att jag är här med Johanna igen. Ja. Min lilla syster. Ja. Och vi ska öppna julkalendrar. Jag är så, vänta, får jag hälften av grejerna? Ja, du får, alltså varenda år. Det är det som är roligt med att vara med i de här videorna. Ja. Du betalar för den här, jag får bara behålla hälften. Mm, det är det tredje året idag vi gör såna här videos. Mm. Men i år kommer vi bara öppna två stycken. Mm. Så att vi öppnar Hiccups idag. Och sen kommer det en om några dagar där vi öppnar Lykos. Mm. Det låter bra. Eller en av Lykos då, för Lyko har många. Så ni vet det. Mm. Ja. Men idag blir det Hiccup då. Och den här kommer jag ihåg från förra året. Den var ju sjuk. Ja, exakt. Den var sjuk. Det var full size produkter alltihopa. Ja. Så nu har man höga förväntningar. Det var den bästa av alla kalendrar. Så att jag är jättetaggad på den här. Mm, Och den här kostade 2099 kronor. Dyrt. Alltså 99, för det 2099, får. Inte 2999. Nej, 2099. Okay. Och den har ett värde av 4536 kronor. Så det är ändå typ halva då priset man får. Mm. Så det är bra. Just, ja. Det är väldigt, väldigt bra. Kolla, just det är en krok som man kan hänga sig själv. Om man är en hund. Förlåt. Jag vet inte varför jag sa det. Skippa det, så. Ja, men då ska vi ta och riva upp den här då. Mm. Om jag håller så kan du dra. Woo! Vad fin den var! Okej, nu är frågan. Visst, är det den som öppnar ettan som får 24? Nej, det är tvärtom. Så den som öppnar tvåan får 24. Ja, precis. Så, du får tvåan. Jag kan ta ettan. Det blir jättebra. För den här, ja, men den här... jag kanske vill ha 24 på nästa lucka. Eller nästa kalender. Åh, oh, just det. Jag ska öppna en till. Hmm. Ah, ja, men då... Välj knäv eller finger. Den som fått finger får öppna 24. Okej. Ja. Finger. Ja, okej, så då ska jag öppna lucka två idag. Ja. I den här. Ja. Okej. Vad var det vi skulle göra nu? Skulle du ha... Jag skulle öppna ettan så du får öppna 24. Okej, kör då. Eller är vi helt efterblivna? Nej, det blir bra. Det blir så, va? Det blir så. Varsågod. Nu kommer vi sitta här igen. Den som hittar den först! Jag hittar den först! Okej, okay. Du fick inte ens kassa. Nej, fick inte. Oh, exciting, det är så roligt. Exciting. Man borde typ köpa en kalender. Fast om jag hade köpt en sån här så hade jag öppnat varje dag. Jag fattar vad mysigt det var att öppna varje dag. Peachy. Jag vill typ köpa en kalender som har för mig själv. Alltså att det är som jag öppnar varje dag. Ja. Typ en choklad eller något. Ja, som är på Ica för 5 kronor. Ja, det är exakt en sån här. Jag brukar köpa. Jag vill ha Kinder. Kan vi snälla, ska vi gå och handla ikväll? Ja, ska vi det? Du vet, jag måste ändå handla inför min operation. Jag med. Eller inte min operation, men ja. Mitt liv helt enkelt. Får jag visa mitt fina stick nu? Nu kör vi. Ooh. Du måste typ ha med allt. Okej. Okej. Okay. Ooh, här har vi. Det är ju ett stick. No shit, bro. Är det liksom ett rouge eller? Jag tror det, va. Fast det ser ut som en foundation. Det var en blandning mellan foundation och rouge kanske. Men det borde ju stå. Det stod blush and lips. Blush and lips. Lips. Va? Man vill inte liksom swatcha den när det är så fin kula. Nej, men ska man göra det ändå? Nej, vi kan inte göra det. Det blir för jobbigt. Det blir kladdigt. Mm. Härligt. Wow. Slime. Mm. Då kör jag. Den som hittar den först. Jag hittade den först. Oh, fan. Jag bara låtsades så att jag inte hittade den. Okay. Jag skulle känna mig bra. Ja. Nice. Okej. Men varför så ronsig före mig? Ser du? Mad Precious Lip Pencil. Brunt sugar. Brown sugar. Burnt sugar. Jag bara brun. Varför var den på halva svenska och halvt engelska? Okej, penna. Wow, jag har hiccups på mig nu. Mm-hmm. Faktiskt, jag gillar dem. Pennorna, så att här har vi då en i brunt socker.
eller nej, bränt socker. Okej. Mm. Alltså jag gillar ändå lite såhär brunaktiga. Ja, men det är aldrig sånt. Jag ser bara konst ut då. Ja, nej, jag kan ändå göra det. Men sen har jag insett att jag passar mycket bättre i mer rosa färger. Så då slutar jag använda såna här färger. Men vem vet, jag kanske börjar igen. Ja, mm. Ah, kul! Jättenöjd. Det som heter den första bästa. Nej, men jag har tittat den där. Nej, nej, jag hade också på den. Fuck! Det måste ju vara... Det finns ingen. Nej, det finns ingen. Faktiskt. Det gör det faktiskt inte. Nej, det fanns ju fan ingen. Okej, number 3. Tada! Brunt sugar. Varför står det blandat? Ah, burnt. Vi kom väl, vi pratade precis om det. Jag lyssnar inte. Velvet gloss. Oh, då. Ja, men exakt, det är det sånt jag gillar ha, det läppglanset till pennan då. Men jag har inte det idag. Så den matchar så ju. Så att den där blir jag ha sen. Ja, det får du gärna. Tack, vi byter den åt något. Ja. Okej? Okay. Yep. Nice. Okej. Okay. Det är det första bäst. Där är det! Du tjuvkikar, det gjorde jag också innan. Oj. Okej. Okay. Number 4. Oh! A brush. Wow. Sickan fin. Undrar vad den är till. Ja, det undrar jag med faktiskt. Står du på den? Lillbuff. Ja. Lillbuff. Om man vill puffra lite. Mm. Man kanske kan ha den till lite något... Någonting. Den som heter den första bäst. Där! Fan! Yes, jag är bäst! Jag fick en stor... Och strike. Pore Defining Detox Mud Mask. Oh. Jag har ju haft era sån här... Den rosa. Jag vill säga att det här är en annan rolig. Oh, jag hade velat ha en sån här mask på tub. För att jag har ingen. Jag... Du får den. Okay. Nej, nej, nej. Det behövs inte. Nej. Du, jag gillar ändå sheet masks mer. Okej. Okay. Du får också en stor. Tack. Varför gör vi så? Jag vet inte. Du får också en tub. Okej, det här är Radiance Reborn Exfoliating Peeling. Vad är peeling? Jag tänkte säga exakt samma sak. Jag vet inte riktigt, men det är väl... rengöring, eller? Jag har alltid tänkt att det är ansiktsmask, men det är ju inte bara för att få det för att peel off mask. Ja, den ska ta bort smuts i porerna. Ja, någonting det. Med polishes off... Har du lite glitter på ögonlocken? Ja. Okay. Gullig. Jag tänkte faktiskt tanken om man skulle ha det. Det är liksom jul nu. Mm, ja, men det, jag kan ju inte lägga av sminkningar och sånt. Så nej, då räddar jag det med lite glitter. Mm, vad fint. Ja, men nice. Vad snyggt vi har gjort här bakom. Där hittade den först. Oj, vi ser inte så att det var tävling. Nummer 7. Honeyglow Priming Moisturizer. Den har jag. Jag hade den, men den var fan slut. Ja, min vet jag inte vart den har tagit vägen. Nej. Jag tror jag gav bort den faktiskt. Uh-huh. Men jag gillar faktiskt den här. Jag... Bra. Mm. Mm. Jag har för mig att jag gillade den när jag väl testade den någon gång. Då så kör vi nummer 8. Med där, jag hittade den först. Mm. Oj! Jag fångade den verkligen. Är det en blender? Okay. Nej, vad är det? Smooth Operator Makeup Sponge. Nice! Jag behövde, eller jag gillar alltid att ha nya. Såna. Jag har lite svårt att börja med den för jag envisas alltid med att hålla på med min gamla. Ja, men jag har gamla. 2 stycken nya nu som jag har hemma. Jag vet, man bara, nej men lite till kan ja. Lite till. Men ja, den här då. Nice, den bara kändes lite kul. Nummer 9 va? Ja. Och nu slutar vi. Ja, jag höll mig faktiskt där, som du säger, jag hittade den först. Jag visste att jag ändå skulle förlora alltså. Honeyglow Self Tanning Drops. Sån här har jag faktiskt. Nice, jag tycker de är lite läskiga. Alltså, jag har använt min, jag ser ingen skillnad. Okej. Okay. Alltså ingen skillnad blir. Ja, för jag gillar ju Tanberg väl bara typ. För att det känns som att det är det som blir jämnast av. Ja. Jag använder aldrig någon annan bröt och så. Ja, men ja. Nej, jag har faktiskt inte sett någon skillnad med det. Men sen har jag typ använt den en dag som jag brukar inte. Sen använder jag en gång till nästa vecka. Ja. Men bra. Ja. Tack, fin. Ja, varsågod. Gud, vi håller mig just nu. Du har redan hittat den va? Nej. Vilket nummer är det förresten? Är det 10? Är det va? För du hade 9 precis. Eller hur? Ja. Jag hittade den... Tack för hjälpen. Det lät lite kul. Jag tror den är borste.
Ska vi skaka på dem innan vi öppnar och så visar vad de vad det är. Ja. Ja. Jag gissar på en borste. Ja men. Ja. Oh, en borste med hårnät. Hårnät. Fat as my ass. Lux buffer. Är den här, jag vet inte vad man ska ha den här till heller, eller typ om du känner det. Eller vad har folk den här till? Jag är så dålig på borstar. Ja, du har ingen aning. Och jag är så typ mesig med att börja testa nya borstar, för jag vet ju att de jag har. Ja, jag vet. Jag tänker faktiskt på det senaste dagen när jag sminkar mig. Ja, jag med. Jag tänker alltid på det. Men den här borde jag till kontor, fast den här vet du hur den funkar. Ja, exakt. Så. Mm. Men nice, det är alltid kul med nya borstar. Så. 11. Yes, nummer 11. Ni skakar och gissa. Jag gissar på en sån där till stick. Jag gissar på också ett stick. Nej. Lip oil. Jag menade läppglans. Jag sa fel. Okej. Läppolja, jag älskar läppolja faktiskt. Nice. Mm. Vad har man, alltså är det sån läppbalsam? Ja, vi skulle väl läppbalsam typ så har man en läppolja. Det är lite mysigt. Roligt. Då så här, nummer 12. Borste. Igen. Eller? Jag tror det typ också svårt. Ja. Nice. Det här är då en tapered blush. Men jag brukar inte använda dem här till rouge. Men ska man börja använda dem till rouge kanske? Mm. Jag har någon annan till rouge. Vad har du till rouge? En fet jävla borste som jag bara pressar på. Ja, ja precis. 13. Men fick vi borstar i förra också? Eller fick vi? Det känns som att det var bara... Det var typ inget smink i den. Det var bara... Ja, visst var det hudvård grejer bara typ. Jag gissar på en tub. Oh! Nej, typ en så här moisturizing spray eller vad det är. Nej, jag gissar på en tub av något slag. Kolla vad rätt jag hade! Ja, det hade du. All inclusive hair treatment. Nice. Det känns som att de har fått in massa nya saker. Ja. Som jag inte har koll på. Nej, eller hur? Luktar den gott? Ja, det luktar den. Känner inte så mycket. Mm, men det luktar så här någon hårgrej bara, men det luktar gott. Mm. Nummer 14. Det här är en tub. Med lite längre lock. Jag tror en lite tunnare tub. Typ. Ja, men lite tunnare tub med lite längre lock. Så här. Ja. Inte en sån här tjock med... Nej. Är det en deo? Oh, jag behöver en ny deo. Soft touch 48 hours anti-perspirant deodorant. Min är helt slut. Ja, absolut. Tack. Jag älskar dem. Det är deos jag har, så du kan ta den. Oh, yes. Jag hatar rulldeos. Ja, det är lite jobbigt. Spray mig. Ja, spray det. 16 eller? 15. Men du öppnade väl? Ja, ah, just 14. Det, jag. Ja, oh, jag... Kolla vad lite. Är det där? Jag fick den här. Det är en palett, va? Det måste vara en palett. Nej. För vad är det annars som är en liten känns palett som en kanske? Borstsätt eller något, men det kan ju inte vara. Nej, vad var det? Nej. Oj. Fast, åh, jag behöver typ en liten necessär. Ja, men det var perfekt. Men byter jag den från deon. Ja, tack. Ja, just det. Det var så tråkigt, jag orkar inte ens bry mig. Men det här är precis vad jag behövde. Jag behöver verkligen en liten necessär. Mm, vad bra. Mm, ska jag stänga den och se hur den går? Den stänger den! Ja, nej men liksom det behöver vara exakt det jag behövde. Fan. Tack! Thank you! Number 16. Det här är en sån tub jag menade förut, fast lite större tror jag. Ja. Jag tror det är cleanser, det är sån stora typ. Kanske. Ja. Då har vi en Mermaid Mantle Deep Hydrating Toner. Nice. Idag. Ja, jag tog någon. Tänkte om du ville känna på den här långt. Nummer 17. Här är det en tub. Det är en tub, fast en sån som masktub. Ja. Och det var det. Cleansing gel. Nice. Det är bra. Mm. Nummer 18. Det här är en sån tub jag menade förut med lite längre. Jag är säker på 7 stycken nu. Ja, men jag är någon gång måste man göra det. Nej. Nej. Niagara Falls Ultra Hydrating Serum. Gud, jag har nog aldrig sett ett så genomskinligt serum. Nej, jag har inte heller. Eller i och för sig nu när jag tänker alla serum jag har lagt på är fan genomskinligt.
För jag tuben. Fast då har tuben inte varit det. Snittan. Det är en sån tub jag med. Det här är något litet. Det var en sån tub jag med. Det var det. Så, nu kan vi sluta med gissningsleken för jag orkar inte. Ja, det orkar inte heller. Bronze Glow Priming Moisturizer. Mm-hmm, men var det inte sånt vi fick innan? Jo. Typ. Nummer 20. Nu är det snart julafton. Fattar du inte jul snart? Det var nyss sommar. So depressing. Vi har Tiny Miracle Lips and Dry Spots. Inte vad man ska använda den till, men det är väl någon kanske... När du tar någonstans typ på läpparna. Tar du någonstans typ på läpparna? 21 då. Nu börjar den närma sig. Ja, Tapped den... powder. Ja, men nice. Ja. Och sån behöver jag. Jaså? Mm. Då får du den. Tack! Nummer 22. Då har vi Preppy Prime Setting Spray Matte Finish. Bra, det behöver jag. Eller nej, det behöver jag inte. Jag använder inte såna. Du kan du få. 23. Det här känns som en läpp. Nej, vad fan kan jag? Jo, vi skulle sluta gissningsleken. Ja. Oh my god, jag behöver en ny mascara. Oh, gud, vad bra. Gud, vad glad jag blev. Min är verkligen helt torkad. Jag måste liksom kämpa. Mm. Nice. Jag är jätteglad just nu. Mm. Och vilken nice borste. Oj, vad fin det var. Gud vad jag är nöjd över den. Tack för att jag fick vara med. Ja, varsågod. Eller tack för att du deltar. Mm. Okej, då har vi nummer 24, den sista luckan. Fan vad snålt med bara 24 luckor. Ja. Det finns ju de som har 25. Ja. Nej, skojar. Men då hade det blivit ojämnt med en sån förfärg. Ja, men alla hur exakt. Oj, jävla vilken tub. Limelight Body Glow. Så det här är väl någon, alltså så här Body Glow. Body Glow. Men det är nice, sånt här gillar jag faktiskt. Mm, kul. Mm. Mm. Det var det, här har vi våra fina grejor. Jag är jättenöjd faktiskt. Jag är också jättenöjd. Därför att de inte har så här. Ett litet hårband i hela luckan. Nej, alla var verkligen bra. Eller ett hårspänne. Varenda lucka var bra. Ja, så att den får verkligen 5 av 5. 5 av 5. Bra köp jobbat. Den. Hiccup. Den är värd. Ni förvånar i år igen. Verkligen. Ah, ja, men det var det då. Vi ses om några dagar med Lykos kalender. Tack så mycket för att du har deltagit. Tack, det var skitkul för att jag fick en mascara. Det är den du är mest glad för. Ja, men jag är jättenöjd med allt. Mm. Mm-hmm. Men mest necessären tror jag som du tyckte var tråkigt. Okay. Men ja, okej då. Tack så mycket för att ni har kollat på videon. Glöm inte att prenumerera på hennes kanal. Prenumerera på min kanal. Och glöm inte att kommentera och börja med att gilla. Just det. Prenumerera. Tack, och prenumerera, men det sa jag ju precis. Uh-huh. Ja, hej då. Ha det så bra. Hejdå.